Jag ska läsa Lukas evangeliet kapitel 2, vers 1-10. Jesus födelse. Vid den tiden utfärdade kejsaren Augustus en förordning om att hela världen skulle ska skrivas. Det var den första skattskrivningen och det hölls när Quirinius var statshållare i Syrien. Alla gick då för att skriva sig var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judean till Davids stad i Betlehem. För att skriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade som väntade sitt barn. Medan det befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, förstfödern. Hon lindade honom och la honom i en krubba eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens änglar framför dem och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och det greps av stor förfärd. Men änglarna sa till dem: var inte rädda, jag bär bud till er om en stor glädje, en glädje för hela folket. Frälsare föds åt er och i Davids stad. Han är Messias herre, och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyttfött barn som ligger i en krubba. Och plötsligt var där tillsammans med ängel en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden åt Gud och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit tillbaka upp till himlen sa herdarna till varandra: kom, vi måste gå till Betlehem och se det fantastiska som har hänt och som Herren har låtit oss veta. Så sprang de in till staden och fann Maria, Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. Och när de hade sett barnet berättade de för alla vad ängeln hade sagt om honom. Och alla förvånades över herdarnas berättelse. Men Maria la varje ord på minnet och tänkte ofta på det. Hedrarna vände sedan tillbaka och hyllade och ärade Gud för att de hade fått se och höra. För allt var precis så som ängeln hade berättat för dem.
Jesaja kapitel 9, vers 2. De folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över de som bor i dödsskuggans land ska ljuset stråla fram. Tänk att Jesus beskrevs som ett stort ljus många hundra år innan han föddes. Visste du att Jesus också kallade sig själv för världens ljus? Och nu ska vi sjunga Tänd ett ljus. Här är min bebis. Shit.
ለእግዚአብሔር ክብር ስጡ ስለነዚህ ህፃናቶች ከነዚህ ህፃናቶች የምስጋናን አፍ ያዘጋጀ እግዚአብሔር ነው ስለዚህ ቤተክርስቲያን ደግሞ ያዘጋጀችው ነገር አለ ሰርፕራይዝ ስላላቸው ወንድም ወርቅ ወደዚህ ይመጣና የሚለን ነገር አለ እግዚአብሔር ይመስገን በእነዚህ ህፃናት የባረከን ጌታ ደስ ይላል ከዝማሬ ሲያወጡ እስቲ እናጨብጭብላቸው እንደገና በሞገስ በኃይል በእግዚአብሔር ፍቅር ያደጉ ይሄንን አገር ይሄን ቤተክርስቲያን አረ ብቻ አይደለም ቤተሰቦቻቸውን ብቻ አይደለም አገሩን የሚባርኩ ይሆንልን ለአገር ለበረከት ያርጋቸው ቤተክርስቲያን ያዘጋጀችላቸው ስጦታ አለ ሽማግሌዎች ወደዚህ ተመጡና ለያንዳንዱ ልጅ ካህናትም አብራችሁ ሰጡልናላችሁ